Hej på er! Vad kul att se er igen! Idag tänkte jag att vi skulle titta lite grann på olika concealers och även några ögonprimers. För det är nämligen så här att ni är väldigt många som har skrivit och undrat vilken concealer man ska använda, vilken concealer som är bäst, vad man använder concealer till, hur man använder concealer, vad det är för skillnad på concealer och eyeshadow base. Och jag själv hade de frågorna när jag började med smink. Och jag tyckte det var jättesvårt att hitta information om det här. Och jag googlade mycket och tittade mycket på YouTube. Men jag tyckte inte riktigt man kom in på det här med vilken produkt är bra att använda när och till vad. Så okej, framför mig här nu så har jag ett gäng. Ska jag se om jag kan få plats med allihopa här då. Här är min hand. Va? Det gjorde jag en Margareta Gräs. Här i min hand har jag ett antal olika concealers. Och jag har även några produkter som räknas som ögonskuggsbaser. Och jag tänkte att vi skulle gå igenom de här produkterna en efter en. Titta vad man kan använda dem till, vilka egenskaper de har, hur mycket de kostar. Jag tänkte inte bara tala om vad själva produkten kostar i den tuben som man köper, utan vad den kostar per milliliter. För egentligen tycker jag det är viktigare, hur mycket produkt får du för pengarna. Och jag börjar med den billigaste produkten som jag har. Och sluta med den dyraste produkten. Och nu ska jag säga att jag har ingen high-end produkt. Jag kör mycket med budgetprodukter och medium kanske. Och först börjar jag med mina concealer. Och sen tar jag ögonskuggsbaserna. Och den första concealern jag tänkte visa. Den känner ni igen, ni som tittar på min kanal. Revolutions Conceal and Define. Den har jag just nu i två olika nyanser. Det är C5 och C6,5. Och C5 kan jag ha nu på sommaren. Och 6,5 är bra övriga året. Den är högtäckande. Du kan bygga på den. Och du kan även använda den som ögonskuggsbas. Och som ni ser så täcker den väldigt väl efter bara ett par strykningar. Ta den här C5 också då. Och nu tänker inte jag stryka ut dem eller någonting. Utan jag tänkte bara låta dem vara här. Så får de torka. Så ser vi hur konsistensen ändras på dem. Den här förpackningen innehåller 13 ml produkt. Den kostar ungefär 82 kronor. Och det blir 6,20 per milliliter. Och det här är verkligen en produkt som man kan använda till väldigt, väldigt mycket. Man kan använda den då som concealer i ansiktet. Du kan använda den för att täcka mörka ringar under ögonen. Och du kan använda den som ögonskuggsbas. Jag använder den idag när jag gjorde min halo eye här på mittendelen. Jag har använt den runt ögonbrynen. Jag har blandad hy. Jag är inte extremt torr. Jag är inte extremt oljig. Och för mig funkar den här att ha på ögonlocken utan att det creasar. Och det blir inte torrt och sådär heller då. Jag älskar den här produkten. Det är den här produkten jag har använt allra, allra längst nu. Och jag använder den till allting. Så att det var ju intressant att just den här var billigast dessutom. Nästa produkt, det är Essence Camouflage Matte Concealer. Den är waterproof och tattoo covering. Wow! Synd att man inte har någon tatuering då. Det här är i färgen 10, Light Rose. Och den här har inte jag ens öppnat, men nu gör jag det. Ja, den såg ju ut att täcka bra tycker jag. Åtminstone lika bra som Revolution. Schysst färg också tycker jag det ser ut att vara. Den här förpackningen innehåller 5 ml. Och den kostar 37 kronor. Och det blir 7,40 per milliliter. Jag provar lite grann här på handryggen också för att känna lite på den. Jag tycker att den påminner om Revolutions i konsistensen. Kanske att den blir lite mer så här silkesmjuk, jag vet inte. Sen har jag den här, LA Girl Pro Conceal. Den har jag använt flera stycken av. Det här är i färgen Creamy Beige.
Den finns i många, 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 många olika färger. Den är rejält mörk. Det är bara en sådan som jag kan använda på somrarna. Men det här är också en sån där multi-use product som du kan använda på många olika sätt. Och jag har använt den på precis samma sätt som Revolution. Anledningen till att jag inte tycker lika mycket om den här som Revolution, det är att jag inte har hittat någon färg som passar mig. Det är det som har stoppat mig. Annars, konsistensen är toppen. Den här kostar ungefär 60 kronor. Och den innehåller 8 gram. Och det är inte alltid säkert att 8 gram är 8 milliliter. För det beror ju precis på vilket material de här grammen är gjorda av. Nu har jag tittat på olika oljor, olika krämer. Och där väger 1 milliliter 1 gram. Så att för enkelhetens skull så räknar jag på att den här innehåller 8 milliliter. Och då blir det 7,40 per milliliter. Så det här är ju också en billig produkt. Med det färgutbudet som finns så borde jag ju kunna hitta en som matchar mig, eller hur? Är det någonting dåligt med den här så är det själva applikatorn. Det är som en sån här liten borste så här. Inte så himla skön och inte så praktisk att använda heller. Men jag vet att vissa klipper av den och sådär. Men jag använder ju ändå en pensel eller någon typ av svamp ändå, så att det är ingen fara för min del. Då kommer vi till den här lilla rackan. Revolution Pro Full Cover Camouflage Concealer. Och jag har färgen C6. Det här är en trögflytande, väldigt täckande, väldigt fet concealer. Den här concealern använder jag väldigt, väldigt sparsamt. Och bara där jag vill ha fullständig täckning. Oj, nu plingar det. Nästa produkt är Revolution Fast Base Concealer. Det har jag heller inte använt, så att då öppnar vi den då. Oh, här kommer det. Så. Känns som att det är lite svårt att dosera. Men produkten kan ju vara bra för det. Då lägger vi den här. Och den ska också vara en fulltäckande concealer. Känner lite igen på den också. Inte lika tjock som den här camouflage concealern, men lite tyngre tyckte jag den kändes spontant så där. Täckningen däremot är det ju inget problem med, och man ser ju här hur snabbt den torkar. Så det beror ju lite grann på vad man ska ha den till. När man gör båda ögonen samtidigt till exempel, jämna till dem, då vill man ju inte att den torkar. Den lilla rackan kostar 90 kronor för 4,5 milliliter. Och i så fall så blev det 20 kronor per milliliter. Nu såg jag att den fanns på rea på Beauty Bay för 37 kronor. 4,8. Och då blir det ju mindre än halva priset. Då kanske det blir någonstans där runt 9 kronor. Eller något sånt. Sista produkten som vi ska titta på. Det är Morphe's Fluidity Full Coverage Concealer. Jag har känt på den, men jag har inte använt den. Så ser den ut. Ja, helt vanlig applikator. Ser lite mörkare ut. Ska vi se vad vi har för färg på den. Den har jag i färgen C2,25. Ska vi känna på den då också? Det här känns mer som Revolution och LA Girl. Den var tunnare, gick in i huden och den torkade upp på en gång. Den här tyckte jag kändes riktigt, riktigt bra, måste jag säga. Och det här är en heltäckande concealer som också är en multiprodukt som du även kan använda som ögonskuggsbas. Så den här tror jag är riktigt, riktigt bra. Den kostar 120 kronor, det är 4,5 milliliter i den. Och då blir det 27 kronor per milliliter. Det var de concealerna som jag skulle visa. Och sen har jag 4 stycken ögonskuggsbaser också. Flera av de här concealerna vi har tittat på går ju även att använda som ögonskuggsbaser. Så finns det även produkter som är speciellt framtagna för att vara en bra grund, en bra bas för att lägga en ögonskugga på. Och den första, det är Catrice Waterproof Eyeshadow Primer. Och den ska hålla i 18 timmar.
det var inte dåligt. Den är i färgen 010 Match Rose Nude. Och den här har jag använt. Den tycker jag är bra. Den torkar inte så jättesnabbt. Och den blir lite så här sticky. Och det är ju bra. För på det viset så fastnar ju ögonskuggan väldigt lätt på den. Däremot så är den inte så täckande. Och jag vill gärna ha lite mer täckande ögonskuggsbas på mina lock. För den här är helt okej ifall vi tänker på vad den gör för någonting, funktionen. Den kostar 42 kronor och det är 2,9 milliliter. Och det blir alltså 14 kronor per milliliter. Sen har vi en gammal favorit hos mig, Lumene Eyeshadow Primer. Det var den första ögonskuggsprimer som jag köpte. Jag lägger den där. Jag tycker den är jättebra. Konsistensen är jättefin. Ögonskuggan plockar upp bra. Och det är väldigt, väldigt lätt att sudda ut ögonskuggan på det här. Men liksom Catrice så är den inte täckande. Så att den är fortfarande bra tycker jag för sin funktion. Men jag vill även ha en som döljer ojämnheter på locken. Så den har fått lämna plats åt två andra produkter faktiskt. Och de tänkte jag prata om nu. Och nu kommer vi till två produkter som är, de är en kategori för sig skulle jag vilja säga. Den ena är P. Louise. Och den andra är MAC Pro Longwear Paint Pot i färgen Soft Ochre. Om vi börjar med P. Louise. Här snackar vi verkligen en multiprodukt. Den är helt suverän att lägga som ögonskuggsbas. Den torkar ganska långsamt så att man hinner jobba in sin ögonskugga. Den täcker bra. Man kan karva ut sina ögonbryn med den. Man kan använda den som cream contour. Du kan använda den som eyeliner och inliner. Alltså det här är en multiprodukt utan dess like. Jag använder den som ögonskuggsbas och den är helt suveränt. Den här brukar Margareta Gräs prata sig varm om. Det är hennes favoritprodukt sedan länge. Och jag håller faktiskt med. Den här finns i många olika färger för olika undertoner. Och så finns det olika färger som till exempel lila. Och den kan man då använda som bas till en lila ögonskugga för att ytterligare intensifiera färgen. Så att det är en otrolig multiprodukt. Så det här är verkligen en ny favorit hos mig. Den täcker bra. Den är skön att jobba med. Och sen fäster ögonskuggan jättebra på den. Ja, helt suverän produkt. Och då skulle man kunna tro att den var svindyr. Men nu ska du få höra. Den kostar 120 kronor. Det är 15 milliliter i den. Och ni som är bra på huvudräkningen inser ju att det blir bara 8 kronor per milliliter. Så det här är en otroligt prisvärd produkt. Utöver att den är så multifunktionell. En fantastisk produkt. Sen har vi den andra fantastiska produkten. MAC Pro Longwear Paint Pot. Och i färgen Soft Ochre. Och det här är ingen ögonskuggsbas. Det här är en ögonskugga. Ja, det finns en massa med färger. Men just den här Soft Ochre. Det är ofta den som används som en ögonskuggsprimer. Och det är för att den har otroligt skön konsistens. Den är krämig. Den är mjuk. Den är lätt att blanda ut. Den täcker otroligt bra. Och den är en väldigt bra färgmatch med min hudton. Ögonskuggan fäster bra på den. Den creasar sig inte. Håller bra. Den blir inte oljig. Den ramlar inte av. Det är en fantastisk produkt helt enkelt. Den här godingen kostar 225 kronor. Och det är 5 gram i den. Och för enkelhetens skull så säger vi att 5 gram är 5 milliliter. Och då blir det 45 kronor per milliliter. Så det här är en
absolut dyraste produkten av alla produkter jag visat idag. Den räcker otroligt länge. Jag kan inte tänka mig att det finns någonting som är lika bra som den här. Så för min del är de här tre produkterna som blir mina topp tre produkter när det handlar om att använda concealer eller ögonskuggsbas. MAC Paint Potten, det är ju ingen concealer, det är en ögonskugga. Däremot, de här två skulle kunna konkurrera med varandra som multi-use-produkter. Tycker jag att den här är strået vassare. För med den så får du även då en otroligt bra ögonskuggsbas. De är lika bra som concealer, men du får en otroligt bra ögonskuggsbas med den här. Du kan göra allting med den här produkten. Så vinnaren är den. Pilo Ease, det är min vinnare. På en andra plats kommer Revolutions Conceal and Define. Och på en tredje plats kommer Paint Pot. Det handlar jättemycket om tyck och smak. Alltså, vad vill man ha den här concealen till? Vad ska den göra för någonting? I vilken del av ansiktet tänker du använda den? Så jag skulle ju föreslå att man använder en produkt som är en multiprodukt. Som man både kan använda som concealer och som en ögonskuggsbas. Och då är ju det de här två produkterna. Vad använder du själv för concealer? Använder du concealer som en ögonskuggsbas också? Eller använder du separata? Hoppas vi gillar den här genomgången av concealer och ögonskuggsbaser. Vi ses nästa gång. Hej då! Det var ju tre stycken produkter som jag inte hade använt. Så då tänkte jag att då gör jag väl det nu då. Då kör jag Fast Base på mitt vänstra lock. Den ser ju bra täckande ut och en bra färg var det också. Jag kör Essence på högra ögat, Camouflage. Jag tror den är lite tunnare än den här Fast Basen. De är ungefär lika täckande, va? Eventuellt att den här Fast Basen är lite mer täckande. Essence kändes lite tunnare än den här. Essence har torkat nu. Däremot tycker jag inte att den här Fast Basen har torkat. Den är fortfarande lite sticky. Det är inte Essence på samma sätt. Vi tar även lite Morphe under ögonen. Jag har väldigt mycket rynkor här jag har. Jag kan gå fram. Så ska jag sätta på mig lite ögonskugga. Och ja, jag använder den här paletten. Ni ser att basen har inte creasat någonting. Utan den hade verkligen torkat ner, så det blir verkligen en jämn applicering här. Vi ska se däremot då på Fast Base-sidan. Så ser ni att det har lagt sig i veckan. Det kan ju då bero på att den var tjockare och inte torkade lika snabbt. Så. Och den är fortfarande lite mer kladdig då. Ska vi bara se hur skuggan dyker upp. Om det är någon skillnad på det. Ser ungefär likadant ut, va? Jag fortsätter göra min make och så återkommer jag. Se om vi ser någon skillnad. Nu har jag haft ögonskugga på mig i 4 timmar. Jag tycker att båda sidorna ser bra ut. Eventuellt kan det vara att det är något litet mer väck här. Tycker ni det också? Och under ögonen, där jag använde Morphe, så tycker jag också det ser bra ut. Ska jag välja någon av de här två sidorna, så eventuellt att jag är lite mer för den här Essence-sidan. Även om den inte var lika täckande. Ja, det är ett första intryck i alla fall.